about the plank, you know? Before melting, eh? Sen så landar du upp här, inte? Jag undrar vart. Alltså fan, vad irriterande ju. Vad fan ska de hålla på och bråka med oss för? Vi bråkar inte med dem. Alltså det är så här, okej, liksom du kommer på, du dödar dem liksom, alltså de har inga hål. De är tvungna att komma tillbaka för att de skulle hålla på och fucka istället för att skjuta på dem liksom. Mm. Så får de upp sin mast och kunna ta sig därifrån, alltså det är så jävla irriterande. Fan, kolla den här slubben på mig, de åker typ mot oss nu. Gör de? Ja, precis så. Nej, det gör de inte. Okay. Jag tror jag ser Goldorun. Hoppas det. De krockade in i skiten. Och så kommer de där och förstör alltihopa. Mm. Jag håller på att åka mot en seapost här. Bara för att få kolla efter lite mer trä. Mm. Un plan qui est prêt pour moi là-bas. Dis non, hein. Ils ont la voile avant baissée. Ils relèvent la voile arrière. Ils vont vendre sur le CIPES. Ils vont vendre sur le CIPES, Jérôme. Hello, my friend. Ah. Oh, l'enfoiré, j'ai pas eu le truc, il a l'air sauté. Oh, bien, bah, aim, bon, là. Il a sauté. Je suis obligé de revenir. Really? Satellite press cap. Satellite press cap. Nej, jag har ingen motor. Kolla vad de har. Oh my god. Ta sig en shot också. Nej, jag ska göra det. Det är alltså bara använd alla, alltså, och ta alla firebombs, bara mata ut för så de inte har någonting. Je suis sur la... bon, je vais essayer, hein. Je vais sur la droite, il met le feu, c'est pas grave le feu, c'est pas grave. We just wanted to fucking break on this loop, but we came back. We didn't have to do this. J'ai mis un front, Jérôme. Il est en haut. Jérôme, haut. Il est remonté. C'est bon, la pause, la fuck, t'es même. Nej, jag fick mig! Nej! Åh! Oh, GG!